It's a new day. Gud, jag är så peppad på den här dagen. Jag har, alltså alltid såhär när jag planerar in något typ som nu, att jag ska rensa hela min garderob. Då såhär de sista typ, sista veckan så skiter jag blanka fan i garderoben. Så att så fort jag får min outfit så bara slänger in den, låter allt bara verkligen fallera. Så att det verkligen är mycket att ta tag i när jag väl börjar. Och nu ska vi verkligen göra den största utrensningen. Och jag tänkte även när jag gjort det sen att tipsa om lite baskläder och så för en riktigt snygg vårgarderob. Fan, jag är så kall. Det är därför jag typ skakar när jag pratar. Jag kanske kan pröva att stänga fönstret. Kan vara en bra idé. Kanske får ta på en shot sådär. Jag vill också... till minna av min arket kavaj, ha en tyst minut. Tyck inte att jag är drama queen, för att det här är fan det värsta som kan ha hänt. Min arket kavaj är borta. Och det är den finaste kavajen jag någonsin ägt. Och alltså jag, den finns inte längre. Och alltså den finns inte på hemsidan, den är slutsåld. Ja, jag vet inte riktigt vad mer jag ska säga, men vi kan väl ha en tyst minut. Jag vet inte ens vart den har försvunnit. Jag har ringt i restauranger, alltså jag har ringt överallt. Men skitsamma, vi får försöka hitta en ny perfekt black blazer. Och det kanske ni blir glada över, för då kan ju tipsa om den här. Ja, vi sätter igång. Alltså idag ska jag vara så hård mot mig själv. Jag får inte äga, alltså tjock tröja får jag äga hur mycket jag vill. Just det, där är din tröja, jag snodde den, jag hade utslut på redan. Ja, det är helt okej. Gud vad sjukt, jag känner inte igen den. Det är nog din softgold som du har tvättat sönder. Ja, nej, och få se igen. Den är verkligen helt söndertvättad. Ja, det är... för den ska ju vara stor i armarna. Ja. Hur fan tvättar man sönder? Jag tvättar den på 30. Ja, men inte sån här kem. Jo, ja. Hur mycket tjocktröj som helst får jag ha. Men, alltså förlåt, men så här mycket mjukisett behöver inte man. Jag har där i och där i också. Jag behöver inte så här mycket träningskläder. Jag får inte ens ut den där lådan. Det jag absolut inte behöver är ju 60 vita kapper och ja. Men så här ser det ut. Och ska vi riva ut allt och sen hänga in? Och då tänker jag att vi även går igenom där bakom. Ja. Ja. Frågan är, ska jag riva ut allt eller ska vi lägga ut allt? För det är ändå vikt fint. Ja, du behöver inte kasta det liksom. Listen to me as I... mjukisetten gotta go. Oj. Men så här många mjukisett kan man ju inte ha. För det är ju inte så att jag går, när jag har en mjukisett på mig. Du går ju också runt i två mjukisett. Alltså, ja, du... nej men alltså jag byter ju inte. Det är inte så att jag håller på att flexa med alla mina olika mjukisett. Så, okej. Den här är ju en keeper. Det här är ju lite av min so- då är ju frågan, nej så här ska vi göra faktiskt. Den här får visst åka. Det är ju sommartröja. Men ska den åka och åka? Nej, nej, men den får åka in där bakom. Mm. Jag är en astronaut. Jag är på väg till Mars. Det här är ju, det här vill jag behålla. Behåll, behåll. Det här hade jag när jag var med i Wahlgrens värld. Introt 2019 kanske det var. Det har man gjort. Men jag vet inte. Åka. Från River Island. Gud, jag har typ haft kvar här för att jag var med i Wahlgrens värld och tyckte att det såg ut. Och det här är den skönaste tröden jag kommer att ta på mig nu. Jag kommer se ut som Stig Helmer. Men, fan vad den här är skön. Nu ser det helt jävligt ut. Gud, det här sättet är från indiska. Det är hur gammalt som helst, men det här gillar jag ju typ. Så, jag är ändå imponerad över början. Så, ser ni här, vad fint. Ordning och reda. Fika på fredag. Alltså, det här är inte hälsosamt. Eller? Har man så här? Har du så här mycket hit? Nej. Nej, nej, oj, nej. Okej, ska vi börja med jeansen? För de är ändå... det här känns ju som att... det här är något jag typ aldrig rör. Så känner jag. Nu är jag på sommarjeans. Fan, måste man stryka allt innan man lägger in det i garderoben? Nej.
Men det här är på favisar. I högen som du aldrig rör. Ja, men jag hade glömt bort dem. Men det här är också på favisar. Men det här är ju mer sommar. De här känns som de hade en gul suspekt fläck. Vad tycker vi? Ja. Du kan inte bara ha tre av de där tre. Nej, men två. Ja. Ja. Och de här klippt i rumpan. Nej. Det kanske inte är min stil. Nej. Oh my god. Jag kan inte ha för många skinny jeans. Det är typ någonting som alltid man behöver. Så har jag tre par kommer jag behålla tre par. Söndertvättade revolverbyxor. Så dum. Det här är min största mardröm. Ska prova dem om de sitter snyggt längre eller om de får fan orka. Har Malin testat med balsam eller vadå? Nej, den kanske får åka. Malin på lite repair. Går du att rädda va? Kan gå. De får åka till Operation Malin. Tvätta aldrig byxor igen. Alltså byxor får jag väl tvätta men kanske inte skinnbyxor. Du har ju tvättat den här tröjan också. Ja, förlåt. Usch på mig. Usch. Du ska inte ha det direkt. Nej, jag tvättade även sen du... svarta. Nej, du driver. Nej. Hur ser jag ut? Ja, du är faktiskt gränslös. Den ska inte kasta upp. Nej, jag vet inte. Just nu vill jag bara inte äga någonting. Så att jag bara, jag känner allt jag äger. Bolla va? Bolla. Underbart hörni. We're getting there. Can breathe again. Keep a little keep. Keep. Mm. Och den här är också keep. Den är trevlig. Den här är frågan. Den ser typ lite. Fast den är trevlig på sommaren. Den här. Nej. Jag har. Nej, men en väst kan ändå vara fin på sommaren. Håll, behåll. Gud, oj, det blev jättetomt. Vita skjortor är alltid bra att ha. Frågan är om den här randiga fortfarande är bra att ha. Nej. Så bra det blev. Men nu känns det ju som man kan andas igen. Fick inte du det? Jo. Ja, vi stänger igen här. Och jag är, alltså förlåt mig, jag är trött. Vi är med det största arbetet kvar. Ska jag göra mig av med den här? Vad tycker du? Jag tycker det. Du tycker det? Mm. Får magsår. Hatar att göra mamma med katter. Den här svartvita måste vara kvar för den är bara så cool. Då kan vi ju se till att Ella mönstrad och den här får ju också hänga kvar, eller hur? Ja. Det är ju en keeper. Det känns inte som jag kommer bli av med så mycket katter. Katter är ju verkligen min... Det är min tyngd. Alltså, det är det jag hävdar att man måste ha för en bra garderob. Tunn. Ja. Den här får leva en säsong till, känner jag. Använder den inte, jag har inte använt den så mycket den här säsongen, en gång. Använder den bara en gång nästa år, så är det också. Men vita kapper, det här skulle bli mest intressant då. Jag älskar Angelica Blix, men den får ju typ åka nu. Åh gud, det gör ont i mig. Den här blir kvar. Det är okej. Jag älskar att jag kollar på dig. Men jag behöver ju någon som säger såhär nej. Nästa vita kappa. Den från Revolve måste också vara kvar. Nej, jag tycker den där åker. Va? Mm. Nej. Jo. Vad menar? Jag tycker hellre att du ska behålla Nelikas i så fall. Nej, men den är ju så lik Moas som jag vill ha. Nej, då Moas och så den. För men den här behåller jag också. Den här. Tyvärr. Men den är så jävla trevlig att den är så stor. Vad bra, jag gjorde mig med en vit kappa. Men för Moas är ändå bra att behålla. För det är ju liksom en stilren kappa. Mm, skötsnygg. Och den här är ju ändå en killer. Den där är otrolig. Mm. Så.
det, för jag tycker att den är lite för liten. Den här är ju inte klar med än. Nej. En bra baskappa. Här får absolut vara kvar, annars kommer Klara ta den. Du kommer hem och ta den. Så att jag... Det vill vi inte. Använt den på typ alls. Den är skitsnygg. Här är by the way en Chanel-väska jag köpte för några månader sedan som jag inte packat upp. Den ger mig lite ångest för att jag spontant köpte en väska, alltså, som är till sommaren. Den är mintgrön, så att nu får jag helt enkelt bara hänga här och ja, gotta till sig. Jag köpte en Pernilla Wahlgren helt enkelt, fast jag köpte en, hon köpte fyra. Okej, men några kappor har vi rensat ut. Ja. Jag skulle behöva rensa den nere också. But she's wondering if it's gonna feel like she's forever. Wondering if it's gonna feel like she's whenever she leaves her safe space. She leaves her safe space. Ja, det är bara börja bära in skiten igen. Or is there some place that will make her feel better? Alltså nu ni, gud, alltså jag är helt slut. Alltså helt slut, jag skulle kunna gå och lägga mig nu. Men, så här ser nu den här sidan ut. Här hänger det lite grejer. Där ser skohyllan ut. Här är då sommargarderoben. Inte så utrensad, men ändå lite. Här har vi rensat. Och nu håller vi på att hänga in lite annat. Smått och gott, så att säga. Gud, då är det bara fortsätta. Det jag fasar mest över är kaoset utanför. Hade jag på min och Busters första kräftskiva. I memories, bara det. Okej. Alltså, trevligt. Men då är det tufft. Varför? Ja, det är väl smink eller någonting. Ja, men det är bara att ta lite våt svett. Jag brukar inte tvätta så ofta. Som sagt så går det ju väldigt fel när jag tvättar. Så att... Men du tycker ändå att du tvättar ofta? Ja. Det gör jag ju. Det är bara... ju sån här som kan använda saker en gång så att slänga i tvätten. Ja, men... Hur många personer viker ju in i garderoben igen för det är jobbigt att tvätta? That is life. La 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 la. Life. Vill du veta vad Moa sa till mig då? Mm. Så att jag sjunger bara more than woman. Eller hur det var. More than a woman. Hon bara, de sjunger strawberry woman. Och jag tror på henne. Så jag bara, för jag är alltid fel. Så jag bara, ja, hon driver med det. Nej, hon driver inte. Så vi börjar ju liksom så här. Hon är så säker på sin sak att hon vill att jag ska googla. För att jag bara, okej. Okay. Nej, more than a woman. Ja, more than a woman, just det. Men det var more than a woman, inte strawberry woman. Jag bara, vad betyder en strawberry woman? Woop, woop. Nej, men nu är det ju bara det här härliga att ta tag i. Det är ju för fan värre än vad garderoben var. Men alltså vad fint det är nu, kolla. Mm. Det är bara att sätta igång. Det här blir hennes hög. Sånt där, allt där. Får hon ta. Så. Så, varsågod mamsen. We're done. Alltså förlåt, men we are fucking done. Alltså så här ser det här rummet ut nu. Gud, jag längtar tills vi ska göra om det. Vi har fullt upp med badrumsrenoveringen och gud vet vad. Men det är på G, men det är inte prio. Prio är badrummet, så att vi kan ju fortfarande sova här. Men jag vill verkligen göra det här, eller det här sovrummet mindre. För det är för stort, känner jag. Så det vill ha lite mer förvaring bakom sängen. Göra exakt så där för att bygga in sängen, om ni fattar. Alltså hur snyggt. Nu har jag plockat fram en outfit. Jag måste ska på bio ikväll. Och just det, jag ska visa er bästa basgarderoben. Det kommer inte idag för att jag är helt slut och ser ut som skit. Men det kommer för er om bara en sekund. Vi ska gå igenom basgarderob. Hur kul, man bara... Snyggare så här blir man inte. Jag håller på att preppa inför grankan. Så att idag är en ful dag. Så att vi struntar i smink. Men jag har gjort den bästa listan. Jag har suttit och tänkt på så här: vad är grejerna jag använder mest i min garderob? Och vad är det viktigaste att ha i sin garderob? Och det var ju så många som frågade mig. Så att
Nu har jag gjort en hel stor lista. Och jag har även gjort er äran och länkat där nere det jag tycker är snyggt i en basgarderob. Så vi sätter igång. För det första så behöver man en riktigt snygg svart kostym. Det ska vara ett par, alltså kostymbyxor, det beror på vad man gillar. Jag gillar ju lite, alltså så här riktigt raka, långa. Med en oversized blazer. Så helst liksom en kostym, eller man köper väl oftast en kostym per del. Det kommer ju inte i två, nej det gör inte. Nu har jag ju tyvärr tappat bort min Arket kavaj så jag kan inte visa den. Men jag har en, vad heter det? Vad säger man? En reserv. Den här från Naked. Den är skitsnygg. Den behöver liksom vara väldigt rak och stor oversize så att man kan matcha den både med sitt kostymset. Du kan matcha den till jeans, du kan matcha den till skinnbyxor. Du kan matcha den med en poloklänning under. Det här är verkligen, alltså en svart kavaj är typ det viktigaste plagget i en basgarderob. Och då med kostymbyxor så man kan då ha liksom en kashmirstickad tröja, ett par kostymbyxor och kavaj. Ni fattar. Förutom då ett helt kostymset så är den vita skjortan perfekt för din basgarderob. Jag har haft lite svårt för vita skjortor. Jag har typ gillat det på sommaren till en bikini och det ska vara linne och så. Men jag har snappat upp det igen och jag tycker att det är jäkligt trevligt att köra liksom typ då det här kostymsetet med en skjorta som är lite liksom uppknäppt så man kanske ser någon snygg söt topp under. Du kan liksom matcha med då jeans och då en kashmirtröja. Ni fattar, en bra, snygg skjorta är väldigt viktigt. Jag har, de flesta av mina är också från Naked, men jag älskar också Djerf Avenue som är i Cotton. Bomull känns lite lyxigt liksom. Det är ju inte den här i, men superfin ändå. Något som du absolut behöver till i alla fall höst och vår skulle jag säga, tidig vår, det är den perfekta svarta poloklänningen. Du kan matcha den på så många olika sätt. Du kan ha den, jag som jag har burit min är att jag har en tjocktröja över så att det ser ut som jag har en kjol med en tjocktröja. Bara den i sig med en svart blazer, alltså ett par liksom kängor, då är den gjord. Och min har ju då en urringning under ryggen som jag tycker är alltså väldigt fin. Men en svart poloklänning helt enkelt. En till grej som jag inte klarar mig utan är den svarta miniklänningen. Det här är ett av de plaggen som jag använt mest. Det blir, alltså om jag ska gå ut eller via date night, vad som helst. För att du kan liksom styla den med skinnjacka, du kan styla den med en jeansjacka, du kan styla den med din oversized blazer, en kappa. Den är skitsnygg, man tröttnar inte på den. Och det är väl det som också är så här, typ som ni ser nu med min basgarderob. Det är ju väldigt mycket, alltså svartvitt. Men det är ju så för att det är så lätt att matcha. Och det är det som en, jag antar är en basgarderob. För ska du köra massa färgglatt, då kan du ju liksom inte matcha hivilt. Alltså en svart miniklänning är väldigt bra investering. Något jag inte heller klarar mig utan är såna här bastoppar. Det här är ju min från Babbelum som även kommer i svart. Reklam. Men alltså de här topparna och ribbstickade linnen är typ det enda man behöver. Älskar att ha den här med skinnbyxor och blazer eller jeans. Alltså du behöver helt enkelt bara en bastopp som du kan ha under blazer eller vad som helst. Gud, kan vi räkna många gånger jag säger blazer i den här vloggen. Men så att en baströja i olika färger, då skulle jag säga typ beige, svart, vitt. Och samma ribbstickade linnen. Där har Naked jättefina, Nina Deco också jättefina. Sara också jättefina. Men i typ då också svart, vitt, kanske beige. Jag har ju alla färger, men jag älskar ju verkligen bas. Det är också väldigt trevligt om man ska layra. Alltså när det är kallt ute, då brukar jag alltid köra den här under mina tjockare tröjor. Och då blir det mycket varmare och mysigare än om du typ bara skulle ha en t-shirt. Då ska vi se här. Nästa grej som man verkligen behöver i sin basgarderob. En svart stickad tröja, helst polo. En beige och en vit. Ni ser ju min stickade hörna. Och jag kan säga så här, nej men det är så trevligt. Det, alltså du kan ha det till kjol, klänning, jeans, skinnbyxor, så snyggt under en oversized blazer också och bara köra. Och där har ju Softgoat har ju helt fantastiska, men även många av mina favoriter kommer från Arket. Så jag tänker att jag adlinkar några där nere. Ja, The Stories också jättemycket fint. Så att, och Twist and Tango, gud det finns så mycket. Men jag skulle säga så här, håll er till de lite jordigare färgerna och kör liksom, nu har jag tyvärr packat min svarta till Grankan, men den här som jag får med din vita från Arket. Är det? Ja. Ja. Den är bara smutsig. Ja, men det gör det.
tycker du inte. Så. Men ni ser, men den är superfin för den är väldigt lång i armarna. Och man kan vika upp dem. Alltså så. Men sen har den väldigt fin polokrage och är liksom lite kortare. Om jag hade fått bestämma hade jag velat att den där gick lite över rumpan där nere. Men alltså väldigt fin bas. Vi länkar den där nere. Arbetsmoralen liksom. Ligger i sängen. Sitter jag som en kille liksom. Nu har vi gått igenom toppar, klänningar, blazers, kostymset. Så nu tänker jag att vi tar er till vad man ska ha på underdelarna. Och för det första så har du ju då, som jag nämnde i början som vi pratade jättemycket om, men det är kostymbyxorna. Skitsnyggt, matcha på vilket sätt som helst. Du behöver inte ha blazer till, utan du kan ha, som jag sa, en stickad tjocktröja, en skinnjacka över, en trenchcoat. Då har du liksom ändå dina bas svarta snygga byxor. Det du behöver är ett par riktigt snygga skinnbyxor. Jag ska visa upp mina från Bubble Room. Jag tycker återigen reklam. Men de är så bra för att de är som... Du kan ha dem som tights och ett par boots över. De är inte för buckliga för det. Men du kan även ha dem med ett par liksom klackskor. Så att de går över. Så att de blir lite längre och lite snyggare. Med en dragkedja som du kan dra upp. Jag kan ta fram dem direkt faktiskt. Som sagt. Typ som tights. Men du har att det är... De är lite längre. Du har dragkedjan här nere. Som inte heller syns. Så du kan öppna upp. Och så kan du multitaska med dem lite. Och det skulle jag väl säga är typ också superviktigt. När man typ tittar på kläder. Att, alltså köp. Någonting som du liksom vet att du kan ha. På två olika sätt. Så att du slipper ha två par skinnbyxor. För att du kan inte ha dem ena under ett par. Kängor. Utan då måste du ha två par. Så det skulle jag säga om man liksom. Verkligen bara vill ha ett av varje. Sen behöver ni ett par snygga jeans. Jeans så tycker jag att de flesta märkena har bra snygga jeans. Men för typ den här klassiska, ett par vanliga snygga jeans som du kan ha till klackar men till sneakers. Jag tycker att Other Stories och Arket där har svin mycket snygga jeans. Snygga tvättar, de sitter bra. Ja men det är riktiga jeans jeans. Jag var ju verkligen en Levi's tjej förut. Men, alltså fortfarande är, men jag hittade mitt komplement. Så att jag älskar deras jeans, jag kan länka mina favoriter där nere. Svarta skinny jeans, det är det bästa du kan ha. Förlåt, men jag lever just i typ svarta skinny jeans, ett par kängor, min longsleeve bubble room tröja med en kashmir tröja över med liksom hög krage och en blazer. Du behöver inget mer, alltså så kan du klä dig varje dag. Och när jag pratar kängor, då pratar jag ju såklart, alltså det här är mina från Dussé, mina mest använda kängor. De här är verkligen skitsnygga till då tight jeans. Skinnbyxor, alltså det är verkligen de perfekta basskorna. Så ett par perfekta vita sneakers behöver ni också. Jag har tyvärr inga perfekta vita sneakers, så jag letar. Men jag tycker de här New Balance är skitsnygga, men de finns aldrig in i min storlek. Och typ ett par pumps, jag har ett par jättesnygga här. Drömningsverk. Från Naked, jag vet inte om de finns kvar, men jag länkar i alla fall ett par snygga pumps. Som liksom, ja, du kan ha till jeans, vad som helst. Skitsnygga. Men innan jag är klar tror jag. Ska se på min lista. En liten svart kjol. Jag har två stycken. Det behövs ju typ inte kanske. Om man liksom känner att man kan ha en tjock tröjöverkjol. Alltså klänning som jag tipsade om. Men jag tycker typ ändå att det blir rätt stor skillnad. När man har en kjol som man kan liksom verkligen stoppa in tröjan i. Och det tycker jag liksom. Skitsnyggt med ett par strumpbyxor. Och ja. Blazer bland annat. Och jag tror typ att det är det som krävs för en bra basgarderob. Sen kan man ju gå hela vägen och liksom såhär, vad ska man få kappa och lite så. Men jag tror såhär, hålla sig i neutraler. Och jag säger ju att mitt bästa tips för att se såhär väl stylad ut. Det är ju att knyta ihop outfiten. Så att jag väljer ju, alltså utifrån när jag sätter ihop min outfit. Så vi säger typ häromdagen så hade jag på mig en grå outfit. Då började det med att såhär, okej, den här gråa kappan vill jag ha. Okej, den är grå, vad ska jag ha till? Okej, jag kanske borde ha det gråa kostymsättet. Ja, men vad, alltså förstår ni? Så att jag binder ihop det så att jag utgår från ett plagg och så väljer jag resten av plaggen för att matcha det utgående plagget. It's mathematic, you guys. Nej, jag skojar. Hörrni, tack för den här dagen. Vi ses i Grankan. Hur trevligt med lite sol och bad och jag är så taggad. Charterresa in my heart.